lite äldre så där 65 års ålder, så tycker jag att det är så pass lite tid kvar ändå, även om man blir jättegammal, att det finns behovet att sovra vad man sysslar med blir viktigare. Ja. Se till att det livet man har kvar, att det är ett bra liv, och inte att man bara förslösar det på en massa tråkiga saker som ändå inte kanske är så viktiga. Hörde singelleden bara som ett havsbrus där borta. Det var så underbart när jag kom hit första gången jag hörde det här bruset från Essingeleden. Tänk att det kan vara så vackert. Bilar på en väg? Ja. Det är också lite vårkänsla trots snön. Nu är det vårkänsla, det är ljuset. I målarfärg kan man aldrig få upp den ljusstyrkan som finns när man tittar på snö till exempel i verkligheten. Kan man inte det? Nej, det är omöjligt. Inte den ljusstyrkan, inte om du jämför. Ja, det är ju spännande att jobba med svart som jag inte har jobbat med. Just därför att det är en sån död färg. Ja. Men om du blandar med något så börjar den leva. Och sätter man en färg som det inte finns svart i närheten så blir kontrasten ganska bra. Ja. Var det som var utgångspunkten, att det skulle vara svart? Nej, jag ville ha det mörkt, men genom att jag inte kunde komma på någon... Eftersom jag inte har träden framför mig, annat än som vinterträd där ute, man ser smått, då blir de ju svarta. Tänkte jag att gör de svarta, om det här svarta blir ljusare så blir den ju blåaktig. Men innan man ser de svarta stammarna så ser man ett nästan giftgrönt fält under träden. Ja, det är den där förskräckligt ljusa som blir om man tänker sig en sommarmorgon när man går ut på landet. Och solen står ganska högt. Jag menar inte tidigt, väldigt tidigt på morgonen, men ganska tidigt. Om man är lite yrvaken så här, går ut, då kommer ju solen så här rått på, pang. Och så är skuggorna kolsvarta. Man hinner inte se vad som finns i skuggan. Och där kan man faktiskt räkna ut hur man ska få en viss färg. Och sen kan man, genom att titta på färgcirkeln som jag har där uppe, så kan man se alla de möjligheter det finns att få den färgen. Om man tar en komplicerad, mättad färg alltså, så går det att räkna ut. Men sen finns det den här lilla mänskliga i färgen att färger av olika grundämnen har olika karaktär trots allt. Så i skillnad på kadmiumgult och neapelgult, det finns en karaktär, alltså en röst i färgen som gör att det går inte att göra ett schema direkt. Det går inte att kalkylera in i minsta detalj. Nej, men det går att kalkylera någorlunda så att man kan jobba förnuftigt och rationellt, men man kan aldrig få det exakt utan erfarenheten. Du kan aldrig säga att det blir så och så om du gör så och så. Du måste göra det innan du ser. Men det kan bli någonting åt det hållet kanske. Du måste fortfarande påminna dig om vad det är som gör dig till målare. Alltså de grundkunskaperna måste du hela tiden hålla uppe. Ja, det måste man. Det tycker jag är... Det sätter sig aldrig som en självklarhet i kroppen. Nej. Det tycker jag inte. inte hos mig i alla fall. Jag har fortfarande lika svårt för proportioner och sånt där. När du går till ateljén så känner du nästan som det är första bilden du ska ge dig på. Ja, det bör vara så också. Man bör angripa bilden som man vore ett barn som för första gången fick sina färgkriter. Det var ingen dålig bostad han hade, prinsen. Nej. Men det var fint av honom att testamentera det till svenska folket. Ja. Gillar du hans måleri? Ja, jag tycker han är en fin målare. Ja. Underskattad. Tycker du det, att han är underskattad? Ja, på grund av att han var prins. Ja. Så har de underskattat honom. Ja. Kanske inte nu, men tidigare. Ja, en fin utställning för ett år sedan. Ja, verkligen. Hallå. Tjena, tjena. Hej. Detta är... Hej, Sippi.
Hans Henrik Brunn, som är ansvarig för utställningen. Så, ja. Det är bra med variation. Ja. Och nu väntar vi på Bellman. Vi har en liten skiss över det här temat. Jaha, ja. Så den kommer upp sen. Och här ja. Är det själv i två upplagor. Just det. Där ligger Dagens Nyheter då, Marie Berg. Och så en bit av Essingeleden. Där, det hänger som en panglang där. Ja, just det. Och här har vi kört upp de här rangerbangården. Ja, bra. Med... Jag tar bil till ateljén från Birkastan till Aspudden. Så åker jag förbi där. Och jag ser den här rangerbangården ungefär en sekund varje gång. Och när det har gått x antal år, och jag tyckte att det var en så fin syn, den här, särskilt när det var snö då och spåren låg svarta i snön, så tänkte jag måste titta noggrannare. Så jag gick upp en kall vinterdag med en kamera på bron och tog ett foto, men det var så jäkla kallt, så jag tog bara ett foto och tänkte ut det hem. Och sen tog jag med mig fotot till ateljén. Tänkte, det här måste jag göra någonting av. Men sen slarvade jag bort fotot, eller ja, det försvann. Och sen gick det många år. Och sen hittade jag fotot en dag. Och då kom jag på, det här ska jag ju måla. Och så blev det en hel svit mål. Ja. För att fotot var så dåligt så att jag måste gissa färgerna. Ja. Och sen när jag åkte och kollade då, den här snabba kollen, så märkte jag att det var inte samma färger på fotot som i verkligheten. Det där huset som jag trodde var ett gult trehus, det var ett rött stenhus i den stilen. Mm-hmm. En ram? Ja, om du tycker... Så, som, ja, någonting enkelt i så fall som bara har skärmar. Ja. Jo, det är en memoarmålning, det är ett minne. Och det huset fanns ju i släkten från början av 1900-talet. Farfar köpte det. Och det gick ur släkten 1952. Och vi har ju väldigt mycket minnen därifrån. Så att, jag anser att målningen tillhör släkten. Jag har blivit bjuden rätt höga belopp för den där, fast... Jag är glad för säljaren. Den har ju koppling till det där huset. Väldigt mycket koppling till sekelskiftet. För att de här människorna var ju unga då i sekelskiftet. Alltså mina farföräldrar. Och sekelskiftesmöbler. Så det var mycket sekelskifte överallt ihop. Och farmor sparade på allting också. Så att det kändes som det låg mycket längre tillbaka i tiden än det gör. Alltså inte som idag... 50 år tillbaka i tiden, utan som 100 år tillbaka i tiden. Det här, Peter Dahl blir känd som person i Sverige på den här känslan av ett minne av. Ja, det var väl här där krogryktet kom. Ja. Bara för att jag, förmodligen därför att jag gjorde en krogmålning som jag kallar för Vem är krogens konung? Ja. Och... Att jag kallar den för Vem är krogens konung berodde ju på att jag inte var krogens konung. Där är du dessutom i dubbel upplaga. Ja. Alltså det är hemmets... Ja, det var det då i alla fall. Ja. Och där ser jag att den gröna färgen där känner jag igen från parklandskapet nästan. Det är nästan ja, det stämmer. Det är ju en väldigt intensiv grön färg. Ser här... Det fatet, det mönstret, det är genomlyst. Det är alltså en häftigt grön färg. Det finns inget vitt i den här färgen. Det är bara det att man upplever som att man ser det vita genom flaskan på grund av mönstret där. Att jag målade det fatet så där noga, det beror på att när jag målade Dans i det blå, då målade jag ett sånt där fat och sen tog jag bort det. Och sen tänkte jag, jag måste ju måla det fatet igen någonstans. Så målade jag in det på den här målningen. Nej, men det är ju det här jävla våldet som kom tillbaka till Europa då. Ja. Det är soldater, hjälmar, bajonetter. Ja, jag ville skildra... Övergrepp. Skildra soldaterna. Våldtäkt. Bara som hjälmar. Och vissa uniformsdetaljer bara.
Men inte några ansikten eller kroppar har de. Finns en bajonett eller vapen av något slag. Och så en neve som dunkar där, men det är bara neven som är stiliserad. Och sen har jag stiliserat det rätt mycket. Och ja, så att soldaterna är bara hjälmar helt enkelt. De är inga människor där. Den där. Ja, vadstället. Vadstället. Det är också krigiskt på något sätt. Det är också offer, ja. Offer. Och... Ja, krig tycker jag inte. Utan det har väl mera... Det är mer den där känslan att man ska gå in i mörkret då. Ett gammalt par som var ju aktuellt då. Min släkt började dö ut då. Mm. Alla gamla par. Föräldrar och andra. Vadå? Din släkt började dö ut? Men... Ja, jag menar, alltså det var generationen över mig. Ja. Dog ganska omgående hela raskigt. Alltså ja. Inom loppet av några år. På och lagar och reparera lite då och då. Bara när det är sån här uppenbar grej som stör sig in i vassen. Men nu ser man, jag gillar att det är lagat så att man ser att det är lagat. Jaha, det ska synas att du har det där. Ja, eftersom jag är amatör när det gäller att laga tavlor. Men den har blivit klämd här helt enkelt. Jag har lagat den förr just här, ser du. Det är när man ser kylramen lämnat ett spår där. En av de första utsiktsbilderna från ditt fönster. Ja, det är det. Det är också en vårvinterdag. Eller eftermiddag. Fast den är faktiskt målad om sommaren. Därför att jag började måla på den om vintern. Och sen tröttnade jag, för att varannan dag så var det snö på taken och varannan dag icke. Snöfläckarna växlar. Men det här var en sån här lång målning som, alltså, som tar lång tid att göra. Skärpning och så. Så jag ställde undan och sen när det var varmt och äckligt om sommaren så jag längtade till vårvintern, då målade jag färdigt. Målad 48, du är född 1934. 14 år? Ja. Konjak? Ja, det var alltså apelsinsaft som jag... Det skulle vara lite mer franskt. Aha. Kort och sprit och... Vad är det mer som ligger till? Slips. Slips. Det är lite dekadent redan där. Ja, jag gillar sånt där. Jag skulle vara lite... Tyckte väl det var ball. Vet han som har målat den bilden... Artistiskt också. Artistiskt. Vet han som har målat den bilden att han är på väg att bli artist? Eller liksom... Ja, för 17. Det bestämde jag mig året innan. När jag målade den där akvarellen. Mannen på bron? Ja. Den är alltså... Vi gick i skolan, gick till Nationalmuseum, skulle titta på Karl XII:s död och lite sånt där. Och på den tiden fanns inte Moderna Museet, utan man fick passera ett rum där de hade modern konst. Men läraren gick ju snabbt igenom det, men vi fick inte stanna och titta. Men jag fick syn på en målning av norrman Reidar Aule som heter Djungeln. Och det var en expressionistisk målning som föreställde en bro i staden Essen i Tyskland. Med mycket så, en där oerhört dramatisk proletärmålning från 30-talet. Och den fäste sig så här i skallen på mig. Så att så fort jag kom hem så försökte jag måla den i minnet. Och det är den. Och då blev den så lyckad den där. Så att jag bestämde mig för att jag skulle bli konstnär helt enkelt. Det där är ingenting du har hittat på efteråt. Nej, nej. Du visste det ändå. Ja. Och pappa var ju mycket nöjd med det där, den där tavlan också. Han sa att han hade alltid önskat sig en Reidar Aule och nu hade han en äntligen. Så han satte upp den på väggen. Pappa som sitter där, ja. Och tittar på...
Ja, vad han tittar på. Jag tror han sitter och har jävligt tråkigt. För att det var när jag sökte in till akademin, alltså 10 år senare, 57, som jag förmådde pappa att sitta modell en gång. Han hade dödstråkigt när jag målade av honom då. Och så sökte jag till akademin med bland annat den där målningen. Vad sa de på akademin när du kommer den? Ja, jag vet inte vad de sa, men jag kom in i alla fall. Här, är det första självporträttet? Nej. Det är det inte. Du är 19 år här. Ja. Men det är ett otroligt vanligt motiv i ditt måleri, dig själv, du själv, ditt eget ansikte. Ja, det beror ju på att jag är intresserad av att måla av människor, men det är ju inte alltid man har tillgång till modell precis. Och det är ju vansinnigt tråkigt att sitta modell för porträtt, men porträtt är ju intressant. Och jag har självporträtt, gör jag helt enkelt som någon disciplinövning. Det är det svåraste som finns. Därför att då plötsligt så bestämmer man vad man ska ha för attityd i självporträttet. Det gäller alltså inte att göra sig själv till någon sorts... Man får inte heroisera, tycker jag. Men man får ju inte göra sig allt för tillbakadragen heller. Så vill man att det ska bli likt också. Det är jättesvårt. Det här Valdemarsudde, är det liksom det största du har gjort? Ja, det är den största utställningen jag har gjort. Är det också den första retrospektiven eller har du haft såna här innan? Nej, det är den första. Hur kommer det sig att du har bestämt dig för en retrospektiv nu? Är det pensionärsdag? Ja, på sätt och vis är det ju det. Jag tycker, tidigare tyckte jag var för tidigt att ha retrospektivt. Men nu börjar det bli intressant för att det är så många vuxna människor som inte har sett mina tidigare grejer. Och det är alltså ett generationsskifte någonstans. Och det tycker jag är en orsak att visa retrospektivt. Och en annan är att det är kul för mig själv att få se det samlat någorlunda och se vad som sovrar ut. Se 60 års verksamhet då. Alltså du debuterade som konstnär när du var 5 år? Ja, jag måste ju säga att jag tog med en grej från mars 1939 för säkert. För att det var roligt att det var 60 år, exakt 60 år sedan jag gjorde den. Ja, ja. Inget märkvärdigt, men jag kan kalla det för 60-årsjubileum.